Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag göra The Book Snob Book Tag. Och den handlar ju lite om att vara en boksnobb, vilket jag ibland kan känna att jag är och hatar mig lite själv för. Men mer om det alldeles strax. Först veckans öl. Och det är ju ännu en sommarsuris. Det är ju bolaget bara kastar ljusa ipor och fruktiga sommarsurisar över oss. Snart kommer väl den lite mustigare höstsäsongen att dra igång. Men än så länge så är det sommar. Och det här är en collab mellan Stigbergets och Two Öl. Och är då en suris med kiwi, drakfrukt och mango. Den kostar 39,90 på systemet och ligger på 6,5%. Alltså väldigt trevlig färg. Alltså den är ju verkligen så klar orange. Liksom cirka 0% skum och ganska sparsamt med bubblor ändå. Låt oss se vad den doftar. Jag tycker att det är väldigt, väldigt mycket mango. Det är, alltså drakfrukt har jag typ aldrig smakat, tror jag. Men det beskrivs ju som en någon slags kiwi-liknande smak. Så kiwi känner jag inte, men det är ju väldigt, det luktar ganska sött ändå. Alltså mycket, mycket mango. Ja, vi ser vad den smakar. Den är väldigt, väldigt speciell faktiskt. Alltså, jag tror kanske att det är drakfruktsingrediensen som på något sätt liksom spexar till den här ölen. För att det är ganska massiv mangosmak som liksom jobbar mot en markant syrlighet. Så att det är väldigt, den är rejält sur faktiskt. Och sen liksom på eftersmaken så kommer den en slags bitter kiwismak som är lite speciell ändå, men också ganska kul. Men det är absolut en 4 av 5 än så länge. Jag har 7 stycken frågor framför mig och alla bygger liksom på att man liksom leker lite att man är en snobb. Och fråga nummer 1 är: läser du alltid boken före du ser filmen? Det gör jag absolut inte. Och jag är snarare en sån som kanske ser liksom tv-serien eller filmen för att jag inte pallar läsa boken. Och kanske för att boken i sig inte lockar så himla himla mycket. Det är på något sätt som att det känns som att det är liksom en större effort att läsa en bok än att se en tv-serie. Även fast det liksom kanske handlar om lika många timmar. Speciellt nu eftersom mycket blir tv-serier och inte filmer. Till exempel med Handmaid's Tale så började jag se på serien och är liksom ganska sugen på att läsa boken. Men jag vet liksom inte hur serien förhåller sig till boken. Och jag har hört att det finns någon slags epilog på slutet som då avslöjar hur det gick. Och det vill jag ju inte, jag vill ju inte veta det för att jag ser ju på serien. Så det är också det att liksom har jag börjat se på en serie så kan jag liksom inte, jag kan inte läsa boken då mitt i på något sätt. Om jag är sugen på att läsa en bok så ska jag nog inte se filmen eller serien. För då känner jag ett ganska mycket mindre sug efter att läsa boken efter det. Så om jag liksom vill värna om mitt lässug efter just en specifik bok så är det inte en bra idé. Men annars så tycker jag att så här, what the heck. Fråga nummer 2. Om man liksom skulle vara då någon slags formatsnobb och bara fick välja en, liksom ett bokformat, antingen läsa e-bok, att lyssna på ljudbok eller att läsa en fysisk bok för resten av livet. Vad man skulle välja då. Och det känns ju som att alla skulle svara samma sak. För att den fysiska boken är väl ändå liksom ganska up there i status fortfarande. För det är ju en känsla att läsa en fysisk bok. Och det skulle vara helt sjukt om man inte fick göra det igen. Men att aldrig få lyssna på en ljudbok, det skiter jag ju faktiskt i. Det är ju mysigt, men det är ju inte mer än så. Det är väl också för att
att liksom mitt förhållande till både e-bok och ljudbok är att jag gör det för att liksom förenkla att jag ska kunna läsa på fler platser. Liksom att alltid kunna läsa. Medan att läsa en fysisk bok är ju liksom, det är ju att jag unnar mig ju det på något sätt. Fråga nummer 3. Skulle du gifta dig med en icke-läsare? Och alltså det är ju inte som att jag har någon slags princip. Jag har ju gift mig med en läsare. Så det är ju härligt. Men jag tror ju att jag i alla fall inte skulle kunna vara gift eller liksom ihop med någon som inte är kulturintresserad. För det är liksom så himla stor del av mitt liv. Så att skulle vi liksom inte dela det så skulle vi ha ganska tråkigt ihop, tror jag. Så ja, jag skulle kunna göra det. Men det skulle nog bli väldigt, väldigt mycket tråkigare, tror jag. Fråga nummer 4. Välj en genre som du aldrig får läsa igen. Och här är det ju ganska enkelt. För det finns ju ett gäng genrer som jag ju inte läser alls idag. Sen klart att det skulle ändå kännas lite att det fanns någon slags förbud mot det där. Men att läsa romance till exempel, det kan jag verkligen klara mig utan. Jag får ju mitt liksom lätta, fluffiga läsning av att typ läsa mysdeckare till exempel. Och då har jag ju heller inte tagit bort feel good, som är den andra genren som jag heller inte läser speciellt ofta. Så att romance absolut vinkar jag hej då till med någon form av glädje ändå. Nu ska vi se vad veckans öl smakar i paus. Nu tycker jag att eftersmaken som var den här liksom lite stickiga kiwi, lite bittra, alltså den lite udda smaken, kanske drakfruktsmaken då, har mattats lite. Vilket gör att den här kanske smakar lite mer som en vanlig fruktig suröl. Men det är fortfarande en väldigt trevlig öl. Den är också ganska fyllig. Alltså den är fortfarande lättdrucken, men ändå, det finns lite liksom av en tjockare munkänsla. Det är ändå liksom hyfsat mustig smak. Och det är också, det är ju det här man vill åt i en sån här typ av liksom lätt sommaröl som bara är liksom, det är typ bara att hälla i sig det och det är härligt och det svalkar och det är fruktigt och sött. Och syrligt. Den är fortfarande supersyrlig, vilket jag gillar jättemycket. Stabil 4 av 5. Fråga nummer 5. Och nu är det så att jag bara får läsa en enda genre resten av mitt liv. Och det här var faktiskt ganska svårt. För att från början så tänkte jag så här, jo men jag läser ju allra mest liksom vanliga romaner, men det tycker jag är för brett. Men liksom relationsromaner då, som liksom handlar om kärleksförhållanden och familjer och sådär. För att det är det jag läser absolut mest om. Men sen tänkte jag, åh herregud vad tråkigt det blir. Men frågan är om det blir minst tråkigt. Alltså om den genren på något sätt är den bredaste men ändå specifik genre som jag kan välja. Alltså väljer jag deckare till exempel, som jag ju också läser ganska mycket av, så kommer jag ju vara trött på den mallen efter liksom 2 månader. Och det är samma med liksom skräck, som jag också tycker är väldigt kul att läsa. Nej, men det måste nog bli liksom relationsromaner ändå. Även om det skulle vara pistrist. Men det kanske skulle ta ett halvår innan jag var helt utled på läsning överhuvudtaget. Så den är nog minst dålig ändå, tror jag. Fråga nummer 6. Vilken genre tycker du blir liksom mest liksom kritiserad, eller som flest snobbar liksom förnyser lite åt eller liksom kritiserar på något sätt i liksom bokcommunityt? Och jag får väl säga att jag själv är lite skyldig till det här pissandet på feelgood och romance-genrerna. För att jag liksom aldrig har läst en feelgood-bok som har golvat mig. Och jag har aldrig läst en romance-bok som har golvat mig. Och det kanske inte är det som är poängen. Men jag har ju läst deckare som jag liksom inte kan lägga ner för att de har
de har dragit in mig så i berättelsen. Men det har inte hänt med liksom en feel good bok eller en romance bok. Jag har nog aldrig läst romance, så det, jag ska liksom inte säga någonting. Men feel good har jag läst lite grann. Förmodligen är det så att det absolut inte är liksom förtjänat. Jag tror att det är bara att jag liksom inte riktigt har... Antingen så är det inte liksom min personliga favoritgenre, eller så har jag bara liksom inte läst rätt bok för mig än. Men de får ju mycket liksom spott och spe. Det som är pissigt är ju liksom att det är mycket genrer som är skrivna för en kvinnlig målgrupp som också liksom pissas på någon slags kulturetablissemang. Och jag tycker kanske att deckargenren förtjänar lika mycket skit egentligen. Att den också är kanske ett lite för mallbaserad och liksom fast i någon slags mönster. Men av någon anledning så hyllas deckarna till skyarna, trots att liksom den största andelen av dem är så ounika så det är liksom inte sant. Det var i alla fall mitt lite för långa svar på fråga nummer 6. Fråga nummer 7 är det då dags för. Och det, då undras det om jag någonsin har blivit liksom utsatt för någon slags snobbism gällande min läsning eller vad jag har läst eller läsning i allmänhet. Och jag tror faktiskt inte att det har hänt någon gång alltså. För jag, tyvärr, så har jag lite varit på något sätt på andra sidan. Att inte kanske att jag har fördömt folk för deras läsning. I alla fall inte offentligt i huvudet, absolut. Och det skäms jag ju för. Men däremot så har jag hela tiden försökt att vara, liksom läsa coolt. Läsa intellektuella romaner eller att läsa... liksom hypade böcker som är liksom högt ansedda. Det har nog gjort att jag inte har liksom inte har setts ner på när det gäller läsning. Jag minns att när jag var typ 10 så läste jag någon slags fantasybok för vuxna för att jag skulle vara cool och visa upp att jag hade så bra ordförråd. Men det slutade bara med att jag liksom inte kunde läsa klart den boken för att den var för svår och jag fattade inte. Och det är ju deppigt. Nåväl, nu är det slutbetyg på veckans öl. Ja, men faktiskt, ju mer den kommer upp i temperatur och kanske ju mer liksom min mun också vänjer sig vid ölen, desto mindre unik blir den. Det är fortfarande en jättegod öl. Och även om den kanske liksom börjar sin lilla vandring mot betyg 3, så avrundar vi ändå på något sätt upp till 4 bärs av 5 möjliga till Tropic Like It's Hot av Two Earl och Stigbergets. Det var allt för den här veckan. Nästa vecka så är jag tillbaka med ännu ett klipp. Om ni inte redan prenumererar på min kanal så får ni hemskt gärna göra det. Så hoppas jag att vi ses nästa fredag. Skål!